Nej, han kör ett par gånger i veckan. Så det är okej om han missar. Ibland är han lite förkyld och sådär. Så kanske han missar någon vecka. Så nu, ibland åker han till Spanien så ett år så sa han till. Då är det ungefär 3 veckor. Så nu kommer han åka i 3 veckor. Nu blir det kanske på. Ja. Ja. Var bor det här huset? Ja, på sidan bordet.